Här är ett citat ur ett tidigt visionsdokument från Kulturens bildningsverksamhet från 2009. Som jag tycker sammanfattar ganska bra de motiv man hade till att bilda ett nytt studieförbund. Kulturens bildningsverksamhet är ett partipolitiskt och religiöst obundet studieförbund som bedriver fri och frivillig folkbildningsverksamhet och utbildning med fokus på kultur, stod det den gången. Här är två saker som man menar skiljer kulturens bildningsverksamhet från andra studieförbund. Dels är de flesta studieförbund kopplade till olika politiska och eller religiösa folkrörelsetraditioner. Arbetarrörelsens bildningsverksamhet, frikyrkornas bildningsverksamhet som är en bakgrund till bilda, nykterhetsrörelsens bildningsverksamhet och så vidare. Men också fokus på kultur är väldigt viktigt. Att det är de amatörkulturorganisationer som bildade kulturens bildningsverksamhet menade att andra studieförbund satte sin ideologi i centrum, medan här var det kulturen i sig som skulle vara ideologin, de grundläggande värderingarna. Det handlar också om att flexibelt följa amatörkulturens behov inom folkbildningen. Och det här har också en bakgrund i en diskussion som hade funnits under lång tid mellan vissa amatörkulturorganisationer och studieförbundsfären, där man ansåg att arbetsformer och utvärderingsformer och så vidare inte var anpassade efter amatörkulturens behov. Så nu några år senare så ser kulturens målsättningar ut så här. Här kan man se att det finns en blandning av de här ursprungliga ambitionerna och de normer som finns i studieförbundsfären. Så vi har det här mötet igen. Från folkbildningspolitiken och de andra studieförbundsfärens normer kan man nog känna igen mycket i de, kanske framförallt de två första målen här. Kulturen ska bedriva studiecirkelverksamhet och andra folkbildningsaktiviteter, det vill säga kulturprogram och annan folkbildningsverksamhet. Med kultur som medel ska kulturen främja demokrati, jämlikhet, jämställdhet, kreativitet och kulturell mångfald. Här känner vi igen ganska mycket av folkbildningspolitiska målen. Och här står också kultur som medel, vilket är en intressant kontrast. Men kvar sedan början finns också särskilt fokus på ideella kulturutövares behov av utveckling, både av verksamhetens kvalitet och deras omfattning, och också ett särskilt ansvar för att öka förståelse och samverkan mellan olika verksamhetsinriktningar, stimulera kunskapsutveckling och på olika sätt verka för kulturens utveckling. Så med de här ambitionerna så har man kvar ursprungliga ambitioner, men man har också lagt sig i linje med folkbildningspolitiken. Så om vi tittar på vilka som deltar i den här verksamheten, som jag tittar på utifrån Folkbildningsrådets statistik, kan man konstatera, det här är inte faktiskt vilka som deltar, det här är vad man ägnar sig åt. Här kan vi för det första konstatera att i studieförbunden i stort sett så är det ju mycket kulturverksamhet, det vet alla. Det är mycket konst, kultur och media som är den här delen. I kulturens bildningsverksamhet är det ännu mera. Så det här fokuset är tydligt, men man menar från kulturens bildningsverksamhets sida att man också har en bredare genremässigt och kulturutrymmesmässigt bredare kulturfokus här. Det finns också en del annan verksamhet här som vi, när vi har gjort den här utvärderingen, har bedömt vara ganska viktig, framförallt föreningsstödjande verksamhet. För det är ju en del av ambitionen här också att stödja den här delen av det civila samhället, amatörkulturorganisationerna, i deras verksamhet. Det finns ledarutbildning, föreningsutbildning och annat här som är. Jag tror särskilt ledarutbildningen har varit väldigt viktig för att etablera kulturens bildningsverksamhet, synsätt i de organisationer som verkar här och också i den egna organisationen. Men det finns alltså ett tydligt fokus här. Vi kan också konstatera att det finns, här har vi antal studiecirkeltimmar rapporterade och vi har kulturens här, det är den lite mörkare här nere, i de olika studieförbunden. Det är alltså fortfarande ett väldigt, väldigt litet studieförbund jämförelsevis om man jämför med de stora etablerade studieförbunden.
men det ökar. Det ligger också en del av de utmaningar som kulturen står inför har just att göra med att det är ett litet studieförbund, men kraven på alla studieförbund ser likadana ut. Ska vi titta på vilka som deltar, som sagt, i den här verksamheten, så kan vi se att samtliga studieförbund, kulturens, antalet utrikesfödda personer är mycket färre i studieförbundet kulturens bildningsverksamhetsverksamhet än i studieförbunden i stort. Det här är någonting som är problematiskt ur folkbildningspolitikens synvinkel, eftersom det är en av de grupper som man vill nå ut med hjälp av folkbildningen och studieförbunden. Eller nå ut till. Och det är någonting också som vi har sett att kulturens bildningsverksamhet arbetar med hjälp av olika projekt. Men det är en av de utmaningar som vi pekar ut. Man kan också konstatera att könsfördelningen däremot är jämnare i kulturens bildningsverksamhet. Vilket jag tycker är särskilt intressant med tanke på att den inte generellt sett är det i kulturverksamhet. Ser vi till ålder så är deltagarna i kulturens bildningsverksamhet överlag något starkare i yngre åldersgrupper. Den äldsta gruppen, de som är över 65 år, är 21% i kulturens, eller var 2014, och 36% i studieförbundsverksamheten eller i studiecirkelverksamheten i alla studieförbund i sin helhet. Så det är något yngre. Men återigen, det här handlar om genomsnittsålder, eller det här handlar inte om genomsnittsålder, men det handlar om antal deltagare i olika åldersgrupper. En av de saker som kulturen har framhållit i våra intervjuer är just åldersblandningen i verksamheterna. Och det är också, om vi talar om studieförbundens bidrag till samhället i stort, kan man bland annat analysera det genom att tala om socialt kapital, det vill säga de nätverk och de kontaktnätverk som byggs upp i samhället och som binder samhället samman. Och då är det naturligtvis väldigt viktigt att olika människor med olika bakgrund som annars inte skulle träffas och knyter kontakt med varandra. Där kan vi dock inte uttala oss om det här stämmer eller vilken utsträckning som det stämmer, därför att det har inte vi haft möjlighet att undersöka. Men det gäller ju studieförbunden i stort sett, att det skulle vara väldigt intressant att veta. Utbildningsbakgrund. Här har vi lite samma situation som med utländsk bakgrund, utlandsfödda och i Sverige födda. Det vill säga att den gruppen som folkbildningspolitiken vill nå ut till, det vill säga i det här fallet de med kortare utbildning, inte är särskilt väl representerade i kulturens bildningsverksamhet. Återigen, detta är någonting man arbetar med, som man har flera projekt som arbetar med. Men man kan jämföra också med andra studieförbund här i kulturens. Situationen är ändå ganska likartad, alltså den i medborgarskolan. Om man tittar på Folkuniversitetet så är den längst utbildade gruppen där också ganska stor. Så det är inte en situation som är unik för kulturens egentligen. Och slutligen det sista diagrammet som jag ska visa över verksamhet och deltagare är det här. Här har vi regional fördelning av cirkeldeltagare i kulturens 2012-2014. Samt regional fördelning av cirkeldeltagare i studieförbunden totalt 2014, som är inte fullständigt jämförbara. Man kan konstatera att det är en övervikt på storstadsregionerna, i alla fall i kulturens. Det är till exempel 22% i Stockholm, vilket i och för sig ligger hyfsat nära Stockholms andel av befolkningen i totalt. Men det är mera representation på storstads- och universitetsstäder eller regioner i kulturens verksamhet. Det här kan man också knyta till situationen att vara ett litet studieförbund. Ett studieförbund som under de senaste åren har försökt etablera sig över hela landet. Och det ligger också i situationen att kulturens bildningsverksamhet har färre lokalkontor än många andra. Bland annat eftersom man i hög grad förlitar sig på kontakter med de föreningar som finns med i arbetet.
Ja, också eftersom man i hög grad förlitar sig på ideella krafter och eftersom man är ett litet outbyggt studieförbund. Och det innebär också, misstänker vi, kan leda till problem i kontakter med kommuner och regioner, vilket också kan sättas i samband med att kulturens bildningsverksamhet i ganska hög grad förlitar sig på statsbidraget till studieförbundsverksamhet, till folkbildande verksamhet. Det vill säga att det finns mindre tillgång till kommunala och regionala pengar. Det är också en situation som man tror jag har gemensam med hur det har sett ut tidigt i Ibn Rushd, det näst nyaste studieförbundet. Men återigen, etableringen är någonting som pågår. Men det här är också en situation som liksom leder till utmaningar som förhoppningsvis kan leda till att nya arbetsmetoder utvecklas. Som någon av mina intervjupersoner sa, någon av de personer vi intervjuade sa, så tar det ett antal år innan man kommer in i rullorna i regionen när då kommuner. Det tar ett tid att etablera de här bidragen och de här kontakterna. Som naturligtvis i de större studieförbunden finns etablerade sedan decennier. Så den process som vi har sett här är en process där studieförbundet Kulturens bildningsverksamhet har anammat många av dem, försöker etablera sig som ett studieförbund. Man har anammat många av de normer som finns i studieförbundssfären. Och man har försökt etablera de kontaktnätverk och så vidare som finns där. Samtidigt så har man försökt hålla kvar vid de ursprungliga ambitionerna. Jag tycker personligen att det har gått ganska bra efter omständigheterna. Jag beskrev det som något av en framgångssaga i den meningen att man har lyckats etablera en verksamhet som har den inriktning som grundarorganisationerna från början ville ha. Samtidigt som man har lyckats bli ett fungerande och erkänt studieförbund. Återigen, som någon uttryckte det, så börjar det nu börja kännas som att man kommit in i sfären. Man börjar bli så ett bekant ansikte, så att säga. Samtidigt som vissa saker som vi har hört tyder på att de här gamla konflikterna som fanns, som i viss mån var ett skäl till att organisationen bildades, de lever lite kvar. Men det finns tecken på att man känner sig mer accepterad. Jag tycker att vi uppfattar det också från de andra organisationerna. Medlemsorganisationerna, de företrädare för medlemsorganisationer vi har talat med, verkar hålla med om den här analysen. En uttrycker så här: vi har aldrig hittat så tydligt arbetssätt som vi har idag för 3-4-5 år. Där vi identifierar dels vårt behov. Vi har en plattform för samarbete, gemensamt arbete för amatörkultur. De organisationerna som kände att de hade svårt att hitta samarbetspartners och goda samarbeten i studieförbundssfären tycker nu att de har det. Så organisationerna förefaller mena att ambitionen är uppfylld. Och slutligen så har vi, det här är min sista slide, också den förhoppningen som man hade från början om att sätta kulturverksamheterna mera på kartan, att mera anpassa sig, att mera skapa en diskussion i folkbildningen för att anpassa verksamheten efter kulturens behov. Det verkar som att flera företrädare menar att den här diskussionen ändå pågår. Här är en företrädare från ett annat studieförbund som konstaterar att bildandet av kulturens studieförbund har också fått flera andra studieförbund på banan, därför att de vill inte förlora verksamhet till det här nya studieförbundet. Och på det sättet har kulturens bidrag till statsbidraget använts på ett mer tydligt och medvetet sätt för amatörkulturen i Sverige. Det kanske har varit lite med vänsterhanden tidigare. Nu är det en självklar del av de flesta studieförbundens arbete att arbeta och prata om kultur. Vilket
återigen måste säga det personligen, hoppas att det blir mera så. Därför att det är en enorm del av studieförbundens verksamhet som handlar om kultur. Inte bara studieförbundens kulturen, studieförbundens kulturens bildningsverksamhet. Den flesta kulturverksamheten äger naturligtvis rum i andra studieförbund. Också med organisationer, medlemsorganisationer som ägnar sig åt kultur. Så en del av den utmaningen som kvarstår nu också är att dra nytta av de erfarenheter på gott och ont som kulturens bildningsverksamhet har gjort. Både i form av samarbete med organisationer, utveckling av arbetsmetoder, men också av vad det innebär att vara ett nytt studieförbund. Att etablera ett nytt studieförbund. Och vad det är, den etableringsprocessen gör med en organisation. För å ena sidan så är det naturligtvis viktigt att studieförbunden uppfyller de ambitioner som staten, bidragsgivarna, har. Och det är viktigt att de blir en del av folkbildningen. Samtidigt så är det naturligtvis också en poäng för folkbildningen att någonting nytt tillförs. Någonting genuint nytt. Och att det då inte bara blir som alla andra. Okej. Tack så mycket. Tack så mycket, Tobias. Stanna kvar. Ja, okay. Då tänkte jag öppna här för ett panelsamtal. Och jag tänkte be Kenneth Lundmark, du är verksamhetsledare för kulturens bildningsverksamhet, kom upp. Och Anna-Karin Andersson som är verksamhetschef för Ideell Kulturallians. Mm, tack. Välkommen hit. Jag tänkte att vi ska börja med dig, Kenneth Lundmark. Känner du igen dig i den här bilden? Absolut. Jag tycker det är en väldigt, väldigt bra rapport, ska jag säga. Det var glädjande. Jag fick första gången rapporten, satt jag här inne i den här lokalen på den stolen. Det var ett möte här på 2 timmar. Magnus är förbundsordförande. Jag vet inte vad som sades under mötet, utan jag satt bara och ögnade igenom rapporten. Och sen ringde jag faktiskt Magnus och sa jag tycker det är en väldigt, väldigt bra utvärdering. Ja. Så jag känner igen det. Bra. Jag tänkte vi skulle gå tillbaks lite då och titta lite på de diskussioner som föregick då bildandet av kulturens bildningsverksamhet. Tobias var inne på det, men som framgår här så var det ju då en del missnöje inom det som många kallar amatörkultur. Jag vet att ni väljer att kalla det breddkulturen. Eller ideella. Ja, eller ideella kultursektorn. Kultur. Ideella kulturorganisationer. Mm. Vad var det för typ av missnöje? Vad var det som inte fungerade? Ja, där tror jag egentligen Anna-Karin sen får komplettera, och det finns säkert fler här i publiken. Det är väldigt många som har varit med i den här processen, ska jag börja med att säga. Det känns lite grann som en examensdag, tänkte jag på faktiskt igår. Att nu är vi ändå inne, nu är utvärderingen lagd på bordet, vi etablerar som studieförbund. Så. Några saker som, jag var ju med från och med 2010 och lite grann före i kuvösen då vi låg inom census. Men det jag har fått berättat för mig, och så som jag har förstått det, om jag ska titta på det, så tycker jag ändå att Tobias har snappat upp det bra, och Anna. Först skulle jag vilja peka på att konst- och kulturområdet vill själv. Det ligger ju så att säga i en konstnärlig och kulturell process att man vill också skapa själv. Och det är klart som sjuttsen att får man möjlighet och ges det möjlighet att starta ett studieförbund, så vet jag att jag sa redan 2009 att de kommer att gå själv. Så. Och det ligger i en konstnärlig och kulturell process att man vill bygga och skapa själv. Den biten tycker jag är ganska viktig. Sen är det ju stora delar av svensk kulturliv som inte var med. Vi har orkester, vi har kammarmusiken. Även om studieförbunden generellt gör väldigt mycket, så finns det stora områden inom svensk kulturliv som inte var med i studieförbundsvärlden. Och den kändes ju också så här. Det är klart att de också ville tillträda och vara med och forma verksamhet och villkor och så vidare. Resurseffektivitet, det fanns synpunkter på hur resurseffektiva är andra studieförbund och används pengarna på rätt sätt. Och en rubrik är, i rapporten är Lugnet efter stormen, där man, och lite grann så var jag tvungen att memorera eller gå tillbaka och tänka, vad var det för storm? Det, för ibland så är ju minnet väldigt kort, så väldigt intensivt och så. Men jag tror att det fanns sådana diskussioner också. Får man ut, hade man upplevt att man fick ut det man ville utan då man hade gått till de traditionella studieförbunden? Lite sådana frågeställningar låg också med. Kompetens är en fråga som har lyfts. Det vill säga att vi är ju ett studieförbund som är för kulturutövare. De personal vi rekryterar ju oftast bakgrund inom orkester, kammarmusik, you name it, filmen och så vidare. Det är klart att det också skapar en kompetensplattform
som är förenande och sammanhållande för de organisationer. Vi är 16 rikskulturorganisationer som är medlemmar. Kompetensfrågan är viktig. Sen fanns det sådana nötpunkter som irriterade väldigt många, och jag misstänker att det här var lite stormen. Och det var till exempel det här att annan folkbildningsverksamhet i nuvarande statsbidraget, att det genererar lägre statsbidrag, och väldigt många kulturverksamheter, tittar vi på orkester, folkdans och så vidare, då är man ju ganska många, och då blir det annan folkbildningsverksamhet, och då är det inte så jättemycket värt. Så man vill ju in och vara med och påverka statsbidragsfördelningen och regelverket. Och så AFV, annan folkbildning, en del, kulturprogrammen, hur stödet för dem ser ut och sådana saker, vill man också med och in och gräva och vara med delaktig och vara med och påverka. Så det var en mängd olika anledningar till varför man valde att gå med. Sen förtjänar hon, det var väl en, jag skulle uppskatta ändå någonstans att nu är det jag som står här framme, det sitter en del kulturens folk här inne, men det är ju faktiskt så att det är uppskattningsvis 150 personer som har slitit väldigt ideellt för att få till stånd det här studieförbundet. Och det är klart att det finns också 150 betoningar på vad är ambitionen med detta studieförbund. Och det vi har försökt göra nu när vi har bildats, det är ju ändå hålla det här samman. Och det är ju också ett uppdrag vi har som studieförbund, att samla rikskulturorganisationerna på ett annat sätt än vad som har gjorts tidigare. Så. Anna-Karin Andersson, du är idag verksamhetschef på Ideell Kulturallians. Men när kulturen bildades, då var du aktiv i Amatörteatrarnas riksförbund. Mm. Och hur var det då? Vad var det man ville lösa? Var låg friktionen när man då valde att starta ett eget studieförbund? Det jag kan försöka göra, det är väl att ge lite bredare kontext faktiskt, hur det var i den här lilla... När jag fick den här rapporten för några dagar sedan i min hand och började läsa, så blev det lite så här, men gud, jag var ju med i det här. Det är ju den här tiden som Tobias försöker beskriva och gör det väldigt väl. Alltså, precis som du också, Kenneth, just det här, vår relation med studieförbunden och folkbildningen och hur vi träffades och så. Men man måste också se amatörkulturen i ett lite bredare perspektiv, för att vi hade ju, jag skulle vilja säga att vi hade någon slags flerfrontskrig lite grann på amatörkulturområdet, för att det var ju inte liksom bara studieförbunden som vi hade diskussioner med, utan vi var ju också en väldigt marginaliserad grupp och är ju fortfarande det på Kulturrådet då. Kulturrådet är ju vår myndighet, men Kulturrådet är ju väldigt uttalat för det professionella kulturlivet. Det är där man har sin kunskap. Och vi hade liksom svårt att liksom komma fram där och föra diskussioner, men hur ska vår sektor utvecklas? Sen när vi då försökte föra den här typen av diskussion gentemot kulturdepartement och minister och så vidare, då hänvisade man oss till folkbildningen. Då var vi en del av folkbildningen. Fast vi var ju inte riktigt en del av folkbildningen, precis som Kenneth sa. Vi var ju inte helt nöjda med det. Det funkade inte riktigt heller. Vi var stora fristående organisationer. Vissa var inte kopplade till just ett studieförbund ens. Och sedan så hade vi också, vi hade Ungdomsstyrelsen, som det hette då, MUCF nu. Många av våra organisationer var generationsövergripande. Och där försökte man ju pressa från dem och sa, nej, men ni måste dela era organisationer, ni måste bilda ungdomsorganisation. Ska ni komma i åtnjutande av medel här från oss, så måste ni dela på oss. Och det var också sånt där som vi kände, men vadå, pressa oss till någon form som vi inte vill vara egentligen. Många av amatörkulturorganisationerna var så små, så att då fanns det en folkrörelsepolitik, inte en civilsamhällspolitik. Så vi var ju små, marginaliserade även där. Vi var inte liksom, man såg oss inte som folkrörelser. Så vi var ju inte med i de här folkrörelsesammanhangen. Vi var inte inbjudna till folkrörelserna när man träffades och så. Så att det är klart att allt det här liksom skapar ju en bild som man tyckte att vi var lite så här stridiga och lite halvjobbiga, och det var vi säkert. Men det fanns, tycker jag, en anledning till varför vi var det. Och sen kan man naturligtvis diskutera om det var rätt strategi att bilda ett studieförbund. Men jag är ändå väldigt, väldigt glad att kulturen bildades och att vi kan stå här nu idag. Mm. Tobias, du har ju också
gjort utvärderat studieförbundens kulturprogram tidigare på uppdrag av Folkbildningsrådet. Är det så att det inte finns plats för amatörkulturen inom folkbildningen? Det finns ju bevisligen ganska mycket plats för amatörkulturen i folkbildningen eftersom det är en väldigt stor del av verksamheten. Samtidigt så kulturprogrammen är ju huvudsakligen kulturverksamhet. Kulturprogram är per definition ett framträdande inför publik. Och det är en verksamhetsform. Det är en verksamhetsform som får en begränsad del av studieförbundens pengar, eller som studieförbunden får en begränsad del av sina statsbidrag för, om man säger så. Mycket av den kulturverksamhet som finns bedrivs dock i studiecirklar. Och då kan man fundera på hur studiecirkelformen fungerar tillsammans med olika kulturformer. Och här är en diskussion om vad en studiecirkel ska vara som hänger samman med vad är folkbildning egentligen. Men det verkar tydligt att kultur som utvecklas som utövas i små grupper av personer är lättare att registrera som studiecirklar. Och det finns argument för detta, men man kan också fundera på om det som är det viktiga. Så det här är en diskussion som definitivt behövs, tror jag. Och den handlar i grunden om vad är folkbildning i meningen verksamhet som ska få statsbidrag till folkbildning? Vad är poängen? Och hur mycket ska den anpassas efter olika kulturverksamheters behov? Och i vilken mening är kulturverksamheten en bra verksamhet för att göra de här sakerna? Och det man då landade för 10 år sedan, det var att man valde att då gå in på folkbildningens villkor och starta ett eget studieförbund. Det är 10 år sedan man startade. Kenneth, vad säger du? Tycker du att ni har lyckats? Tycker du att ni har kommit in ni ville? När jag satt på den där stolen och sen så ögnade jag igenom det här helt hysteriskt på två. Och så sen Tobias sa faktiskt, han beskriver det ändå. Jämför man med stifterorganisationens ambitioner så beskriver han det som något av en framgångssaga. Och det är klart att det känns ju ohyggligt skönt för oss. Det känns ju som en fin examensdag. Jag vill ha blommor och det vill vi alla inom kulturen idag. Sen är det naturligtvis, det har du också pekat på, det finns en massa utmaningar. Vi är i början, jag brukar skriva det som... Jag brukar säga att vi är andra trappsteget. Det första är själva kuvösen, själva bilden. Så nu har vi bildat en organisation som ändå har satt formen och vi har hittat ett profil och blivit duktiga på det och så ska vi ta ytterligare trappsteg. Sen är det någon hos oss som har sagt att egentligen vi är på fjärde trappsteget. Sådär. Men det är klart att vi är i början av en process. Tittar man på de här övriga studieförbunden så är det ju inte. Det är ju inte superfräscha nybildade organisationer alla 99 år och så, utan det är ju organisationer och institutioner som har funnits väldigt länge i vårt samhälle och vi har ju tagit oss in nu så att vi är en av dessa etablerade organisationer som tillhör de med 10 i studieförbunden. Det är ju någonting som vi är väldigt stolt över och det ger också en massa möjligheter, det valet man faktiskt gjorde. Och ska jag återkoppla till dig, Anna-Karin, det du sa. Ja, det är ju fortfarande så om man tittar, man ska se det bredare än bara folkbildningen. Och där ligger fortfarande en utmaning som är väldigt stark vad gäller kulturpolitiskt och så vidare. Där jag tror ändå att vi kan spela en viss roll, även om det är ju primärt folkbildningen i sig vi pysslar med. Så. Men utmaningar finns det kvar många. Så. 3 punkter skulle jag vilja lyfta som jag ändå tycker, då jag läser rapporten, så här, 10 år efteråt. Och där tycker jag de är ganska klockrena faktiskt. Och det första du pekar på, det är lokal och regional etablering. Att vi har ju bildats, vi har jobbat otroligt resurseffektivt, vi har jobbat väldigt mycket med ideella krafter. Det är så vi ser ut. Ni pekar på att ska vi ta nästa steg, det vill säga finnas över hela landet. Vi har verksamhet, i fjol hade vi 185 kommuner, vi har 290 i landet. Då kanske vi måste ta det steget. Det kommer att kosta pengar. Men vi kanske behöver skapa lite starkare bastioner och strukturer inom studieförbundet. Det går att förlita sig på ideella väldigt långt. Men det blir också, man sliter ut folk. Så den övervägningen om lokal och regional etablering. Är vi mitt uppe i en process där vi naturligtvis för diskussioner. Sen är det jätteviktigt, vi ska inte copy-paste de övriga studieförbunden. Det har vi varit jättetydliga med från början. Så vi kommer att hitta vår variant på det. Det är det ena. Det andra du pekar på är att vi når inte så jättemånga utrikesfödda personer med funktionsnedsättning. Och att generellt vi har ganska hög utbildningsnivå. Men så ser svensk kulturliv ut generellt. Så det här är ju ingenting som särskiljer oss. Däremot, vi har bildat en egen enhet som heter Rätten till kultur som jobbar just med att tillgängliggöra,
öppna upp nya metoder för att nå nya målgrupper och så. Det är en enhet som vi framförallt finansierar vid sidan av folkbildningsanslaget via arvsfondsprojekt och så vidare, projektmedel som vi har som en utvecklingsenhet. Och lyckas vi med det arbetet, vill jag bara säga, då gör vi någonting som är de första i svensk kulturliv som har lyckats med. För det är ingen konsthögskola som generellt har lyckats eller någon annan kulturinstitution som har lyckats jättebra med det. Så där har ju vi en utmaning och där tar vi alla faktiskt folkbildningsuppdraget på allvar. Där att vi ska nå en ökad mångfald människor. Därmed är det inte sagt att hittills har vi inte varit framgångsrika. Nej, vi har haft fullt upp med att bygga organisation. Så, lite grann har vi nått. Och det tredje jag vill säga där, sen är jag nöjd på den frågan. Där att jag upplever i alla fall att den här rapporten ger oss självförtroende att fortsättningsvis också välja våra egna val. Och att vara kulturellt och konstnärligt, håller den kulturella och konstnärliga kvaliteten och göra våra tolkningar och lösningar. Det vill säga att vi ska inte glo så mycket på de övriga. Och det gäller praktiska frågor, och det gäller tjänstetillsättningar och det gäller allt möjligt. Och det känner jag att den biten är viktig, att vi vågar vara en utmanare och nydanare. Så. Punkt. Det är väl, kan jag lägga till en sak? Jag tycker att du säger något väldigt viktigt när det handlar om representativitet och vilka man når ut till i kulturverksamhet. Sambandet mellan kulturaktivitet och till exempel hög utbildningsnivå är väldigt etablerat. Det är något som finns i kulturaktivitet som helhet generellt sett. Och att bedriva folkbildningsverksamhet i framförallt klassiska kulturformer innebär ju då också ett bidrag till att försöka öppna dessa verksamheter för fler människor och för nya grupper. Vilket är någonting kulturpolitiken har försökt göra under mycket lång tid. Och med kanske begränsad framgång. Ja, det är ju svårt. Ja. Anna-Karin, vad gäller Ideell Kulturallians där du är verksam idag. Ni samlar då det ideella kulturlivet just för att främja och utveckla deras roll i samhället. Hur ser ni på det här och på kulturens bildningsverksamhet? Och jag, innan jag går in på det så vill jag ändå göra också någon liten reflektion eller kommentar om det här med att hitta den här mångfalden. För att det är ju en utmaning som inte bara är kulturens, men vi har det generellt i civilsamhället också om man tittar på liksom det stora hela av föreningslivet. Så det är ju en väldigt stor utmaning för civilsamhället som vi måste hitta så få de här trösklarna och få in fler i föreningsliv. Men jag tänkte på det nu när vi hade den här jättestora flyktingvågen som kom. Och hur fantastisk studieförbunden var där med sina språkcaféer. Och liksom drog igång de här över hela landet. Och liksom gör ju ett helt otroligt arbete. Och jag förstår verkligen att regeringen satsar på det här och så. Men det känns också som att det finns en slags, det ligger så nära folkbildningen på något sätt. Och det ligger nära själva grunden av den här cirkeln och allting. Liksom formen av att ha ett språkcafé. Kulturen är ju lite spretigare i det här. Alltså det är inte lika lätt att gå in och göra den här typen av insatser. Därmed inte sagt att vi, det är det vi måste jobba med väldigt hårt generellt. Men tillbaka till Ideell Kulturallians. Vi jobbar ju väldigt mycket då med kultursamverkansmodellen. Det är ju vårt huvudfokus. Vi försöker samla civilsamhället och även studieförbunden regionalt till att föra en dialog och ett samråd med regionerna inom den här modellen. Och det var lite intressant för jag försvann liksom från amatörkulturområdet, var borta ett par år, gjorde några såna här små undersökningar och lite så. Sen kom jag tillbaka helt plötsligt in igen genom Ideell Kulturallians. Och då hade ju precis förslaget om att vi skulle den här modellen, nya kultursamverkansmodellen. Civilsamhället fick en roll i det hela. Vi skulle vara en samtalspart helt enkelt. Och då vet jag att jag tog kontakt också med studieförbunden och sa, men hur går det för er? Hur långt har ni kommit och vad gör ni och så? Och då visade det sig att studieförbunden var rätt långt borta. De var inte riktigt på banan här. Alltså det var flera organisationer som var klart mera fram. Och man kände som man hade en liten ambivalent liksom,
förhållning till det här? Vad betyder det här kultursamverkansmodellen? Vilken roll kommer studieförbund och folkbildningen ha i det här? Det har ju så att säga ändrats nu under åren och det kommer ju mer och mer. Men eftersom jag jobbar med fokus kultursamverkansmodellen, processen över landet, så, och studieförbunden är ju också medlemmar i IDL Kulturallians, så håller jag ju naturligtvis även lite utkik på hur det ser ut och hur de processerna ser ut. Och studieförbunden har fortfarande, som en sån stor kulturaktör som vi pratar om, en bra bit innan jag tycker att man har liksom verkligen kommit in i den här modellen och att man är liksom synliggjord och så i det här arbetet. Men det här blir ju en arena, tänker jag också, där studieförbund och föreningsliv, amatörkultur, annan typ av arrangörer och så vidare faktiskt kan samla sig. Och vi behöver varandra regionalt för att kunna liksom föra fram våra frågor. Och vi behöver samarbeta. Men det ska bli intressant att följa, för jag förstår också att det är inte helt lätt heller ute i landet, i regionerna. Och det kan lätt uppkomma en sån här konkurrenssituation mellan organisationer och sådär. Och vem ska företräda? Ska ni företräda folkbildningen och sådär? Och det är oftast från förvaltning sådär som man försöker också. De försöker också få till någon sån här, lite ibland, konflikter sådär som man behöver väja sig mot. Jag tänkte också att vi skulle ge möjlighet till publiken om ni har några frågor eller kommentarer eller så som ni vill spela in, så får ni räcka upp handen. När ni funderar på det så tänkte jag bara ställa frågan där till dig, Kenneth. Vi var inne på det här med utmaningar, de utmaningar man står för. Det är också du, Tobias, varit inne på. När det handlar just om de deltagare man når, alltså personer. Att det är en lägre del utrikesfödda, det är färre deltagare med funktionsnedsättning och liknande. Hur jobbar ni med de här utmaningarna? Du var inne på det tidigare, men vad ser du framåt? Vad är det ni... Jag tänker, vi har bildat en enhet som vi startade i 1 januari i fjol var det, som handlar om rätten till kultur. Där vi har, dels organisationen som sådan har vi lagt fast det, faktiskt en MR-strategi som heter just mänskliga rättighetsstrategi, som handlar om rätten till kultur. Och därunder förpackar vi olika satsningar. Och då kan det handla om allt ifrån hur når vi personer som kommer ifrån familjer med mindre pengar, om jag säger så. Alltså socioekonomisk bakgrund. Utrikesfödda kan vara en del. Men där ligger också frågor faktiskt om geografisk spridning. Mm. För oss här är det ändå viktigt det här med att vi ska finnas över hela landet så småningom. Så det är väldigt många utvecklingsfrågor som ligger där. Men precis, Anna-Karin var också inne på det. Det här finns ju ingen quick fix. Tittar vi gentemot orkester, nu har vi orkester, vet jag, sitter i rummet, men om vi bara tar det, ett orkesterinstrument kostar väldigt, väldigt mycket pengar. En sån här praktisk fråga. Ja, men det är relativt billigt att sjunga i kör, men det finns andra kulturformer som kostar pengar och inte är lika lättillgängliga. Hur skulle vi kunna bidra till att skapa öppningar och så vidare? Och det är ett kostsamt och det är ett långsiktigt arbete. Jag tror inte vi kommer tyvärr att hitta en quick fix lösning så här, tjup, om det inte regnar pengar ifrån himlen. Och vilket det sannolikt inte kommer att göra, utan det är ett hårt arbete och vi är precis i början av det. Men vi har ändå lagt det så att det tagits som en del i vår strategi, rätten till kultur. Så. Och det handlar om funktionsnedsättning och sådana frågor också. Vi har några frågor från Blicke. Ska vi börja? Där kan jag presentera dig kort också. Mats Bernstedt heter jag. Tack till Folkbildningsrådet. Den har gjort den här rapporten, tycker jag är jättebra att utvärderas. Och till Tobias Harding och Anna Nörholm Lundin för ett jättebra jobb med det här. Jag ska fokusera lite grann på det här med utmaningarna och ingången som kulturens hade i folkbildningsvärlden med att ni såg de här problemen med regelverket och med den tunga administrationen som följer med det här regelverket och som ju rapporten visar på olika sätt att ni har taggat ner lite på den här att utmana övrig folkbildning på det sättet. Så att jag kanske inte bara frågar till Kenneth här utan också till er andra. Har liksom kulturens låter sig domesticeras av övriga folkbildningen blivit lite tamare så att säga än vad ni hade som ingångsvärde i det här arbetet? Snälla, får jag ta en kommentar på den?
Ja, jo, det stämmer. Alltså det där, ja. Var ska vi börja den frågan, Mats? Den är ju jättespännande. Vi kan väl börja så här. Ja, om man börjar titta på verksamhetsformen, om man tittar på vår senaste remissvar vad gäller statsbidraget som nu ses över. Där vi för övrigt har varit med och tryckt på så att det ändå blir ett förändrat statsbidrag. Och det har vi gjort inom ramen för Folkbildningsförbundet, vi har gjort det gentemot rådet och vi har gjort mot externa aktörer, minister och departement och så vidare. På alla sätt vi kan att vi ville se till stånd ett annat statsbidrag som mer täcker våra områden på ett schysstare sätt. Vi upplevde att det var väldigt orättvist. Så där har vi gjort ett hästarbete. Nu är det på väg ett nytt statsbidrag. Tittar man på vad vi skrev i remissvaret där så pekar vi på några saker. Det är annan folkbildningsverksamhet, regelverket. Det är kulturprogrammen där vi skulle vilja separera föreläsningar, workshops som en verksamhetsform och kulturprogram som en. Det är för att det blir väldigt missvisande i offentliga statistiken. När man säger att det här som är mycket kulturprogram gör studieförbunden och så ligger föreläsningar om pennans tillverkning i den offentliga statistiken är ett kulturprogram. Alltså, sådana synpunkter naturligtvis, det fortsätter vi att köra fram. Vi hade en vild idé i början, kan jag säga, om till exempel närvarolister. Att våra närvarolister skulle inte se ut som andras. Och så sen gick vi med Gustavssamarbetet. För er som inte vet det så är det 9 studieförbund där vi har gemensamt datasystem. Och då fick vi ganska klart för oss att försök avvika om det går. Det går inte. Så vi gör det vi kan. Men sen är det en väldigt... Vi är 10 studieförbund. Det är ett folkbildningsråd. Det är väldigt många starka aktörer som trycker på. Så vi har inte tappat bort bollen, Mats. Men den är tuff att sparka på. En fråga till dig. Charlie Wassberg Borbos, Riksteatern. En fråga till er alla tre. Varför har man studiecirklar idag? Syftet, liksom, hur ser ni både ideologiskt och liksom, varför? Vem ska börja? Alltså jag kan ju börja. Ja, jag tror att med det exemplet ändå som jag gav när det gäller den här typen av insatser, liksom språkcaféer och så är ju studiecirkeln en väldigt bra form. Och det är klart att det finns en kärna i det här som där liksom ett gemensamt lärande och allt det som studiecirkeln står för. Absolut, jag tycker att det är viktigt att den finns kvar. Sen är det ju så att, precis som du var inne på Mats här också, det här, man har ju ibland en känsla av att man ska försöka trycka in en boll i en fyrkant när man måste liksom anpassa systemet för kulturverksamhet. Så att jag tror inte liksom att man ska ifrågasätta cirkeln som sig eller så. Men alltså man kanske måste se att det handlar om värdering av hur olika verksamheter värderas också och vad genererar resurser och där. Och där har ju naturligtvis cirkeln ett företräde och det kan man ju. Men det är ju någonting antar jag som kulturen får. Som jobbar med. Mm. Det är klart, alltså, dels så kan man tycka, när jag började inom folkbildningen, och det tycker jag fortfarande, alltså cirkeln som begrepp, nu kanske några av mina övriga chefskollegor och övriga studieförbund, jag vet om som vurma cirkelbegreppet, för det är en helig ko, cirkelbegreppet, men jag tycker inte att det är särskilt uppdaterat, om jag ska vara riktigt ärlig. Det är klart att det finns andra sätt att beskriva, men det här är tunga strukturer som ser ut som de har gjort och så här har vi hanterat och det finns en tradition från 1912 att så här ska det se ut. Och det är klart att vårt uppdrag som det är att försöka rucka på den här både terminologin men också gränserna för vad är det här. Och jag tycker ändå om jag tittar på övriga studieförbundet att det ändå finns öppningar för att rucka lite grann. Nu är det inte 12 någon längre utan nu kan man få upp till 20 i en cirkel. Vi tycker fortfarande att det är för lite. Själva terminologin fortfarande kan man diskutera. Jag vet inte om det är nog svar på dina frågor men jag tycker det är en högst berättigad fråga. Så, absolut. Tobias, vill du också kommentera? Ja, det är en väldigt bra fråga. Men om man ser på vad verksamheten faktiskt är. Vad studiecirkelverksamheterna faktiskt är så är det ju väldigt många olika verksamheter. Som forskare, om man går ut och tittar på verksamheterna så är det inte så helt såklart att skälen till att de
de skäl som anges för dem och de skäl som gör att de bidrar till samhället är inte nödvändigtvis samma. Men väldigt många av de här verksamheterna, både kulturverksamheterna och de mera utbildningsorienterade verksamheterna, de mer klassiska folkbildningsverksamheterna, är väldigt bra ur ett samhällsperspektiv på många sätt. Och studieförbunden har bidragit väldigt mycket till att vi har det civilsamhälle och den folkrörelsestruktur som vi har i Sverige idag. Så det är en framgångsrik form. Men skälen till att de olika varianterna av studiecirklar är bra och bedrivs är kanske ganska olika. Och om det verkligen är meningsfullt att lägga in dem under samma etikett, det är för mig en ganska administrativ och praktisk fråga. Jag vet att den är ideologisk för många, men jag har svårt att se den som någonting annat än en praktisk fråga. Samtidigt, jag har inte hört något bättre förslag. Och jag är också rätt svag för den klassiska formen av studiecirklar, det kreativa samtalet. Jag tror att det är väldigt utvecklande. Jag tror att men det kan ha att göra med att jag har en intellektuell inställning på många sätt. Jag tycker att det är väldigt stimulerande med små gruppsamtal. Men där kanske vi har den ideologiska kopplingen. Vi får börja runda av bara. Jag tänkte släppa in sista kommentar. Ja, men vad roligt. Den är på, så den ska fungera. Ja, du heter jag Magnus Eriksson och är då förbundsordförande i kulturen som har varit det hela tiden. Så jag tillhör de där käbbiga typerna som var jobbiga redan innan och jobbiga fortfarande. Jag var ju tvungen att reagera på det i alla fall, att det är klart att det är det där med kartan i verkligheten. Jag tycker Anna-Karins förklaring att man kan inte pressa in vad som helst i en helt annan form. Och vi tycker väl ändå då vi tycker folkbildning är fantastiskt. Vi tycker folkbildning är en fantastisk idé. Men vi tycker kanske att folkbildningen på 2000-talet inte är samma som på 1912. Och så den här, det gäller ju att vara lagom förändringsbenägen. Om man kallar det för uppkäftighet eller kreativitet. Det kan man liksom välja lite ord. Men från vår sida har vi sannolikt, och det hör ni på Kenneth också, att vi brinner ju för att den här kartan och verkligheten ska vara lite mer verklighet. Och lite mindre karta. För kartan visar ju på en sak, men om verkligheten ser ut på ett annat sätt så måste man ju rita om kartan. Och vi tycker väl fortfarande att folkbildningen är genialiskt. Det är fantastiskt. Men som all annan utbildning eller alla former på allting så måste den vara förändringsbenägen. Och jag håller med om att man ska vara på ett långsamt och kanske försiktigt sätt. Men nog tycker jag att vi vill driva på utvecklingen och verkligen fråga vad är bra för kulturen. Jag tycker Tobias ställer en väldigt berättigad fråga. Vad är vi till för? Och det är klart att vi är till för hemska uttryck av våra kunder. Men om de har förväntningar som vi inte kan tillfredsställa för att systemet är för stelt, det är klart att då måste vi fundera på systemets uppbyggnad. Och det vill jag ju framhålla att det är på ett sätt vi vill göra för kulturens i många år till. Måste bara fråga. Löfte. Måste bara fråga, vilka är era kunder? Ja, alltså vi är ju moderna, så alla som är föreningar och engagerade som samarbetspartner inom kulturens kan man ju faktiskt på ett sätt säga har ett önskemål, och där är man ju på något sätt en kund och vi på något sätt har en dialog med om vad man vill ha. Jag frågade mycket för att det är ju många olika kategorier som skulle kunna kallas för det. Medlemsorganisationer, deltagare, bidragsgivare. Kenneth, kort. Ja, bara som svar på den frågan, vilka är våra... När man direkt, om man loggar in på www.kulturen så slutar jag med det snygga. Så ser man faktiskt, det som kommer upp då, en bling, är kulturutövarnas eget studieförbund. Och det är ju gärna så vi vill se oss. Det vill säga att vi ska ägas och bedriva och brinna för kultur. Så, ja. En sista fråga bara från mig. Jag har beskrivits här som en framgångssaga, den resan jag har gått igenom. Kort, vad kan man lära av den här? Och är det så att starta studieförbund är något du skulle rekommendera? Absolut. Absolut skulle jag rekommendera det faktiskt. Hör och häpna. Det är som att kliva upp för 13 berg, ska jag säga. Och det är ju en anpassning och det är väldigt många människor involverade. Som jag så börjar med att säga, bara här så har vi en, där har vi en. Alltså vi har varit 150 personer mer eller mindre ideellt har slitit för detta. Jag skulle absolut rekommendera det, för det är värt det. Det är värt det. Så absolut ja. Då vill jag passa på att tacka er så hemskt mycket för att ni kom med och var med här idag. Tack. Nu vet jag, Kenneth, att du gärna vill ha blommor. Det får du inte, utan du...
Vi har istället investerat i ett skolpaket, skolgång för en elev under ett år. Tack för att du kom hit. Tack. Där och där till Tobias och till Anna-Karin Andersson. Tack. Det är organisationen Plan som står bakom dessa skolpaket. Tack till alla er som kom hit idag. Panelen finns kvar ett litet tag om ni vill ställa frågor. Och det finns kaffe ute i köket. Och ni får gärna som sagt ta både den här rapporten och samlad bedömning som vi visade. Där alltså Folkbildningsrådet har tagit fram en rapport om de frågor som vi ser som aktuella i förhållande till syftet med statens bidrag till folkbildningen. Om det är så att ni känner andra som borde ha varit här idag eller inte kunde komma, så kommer den här sändningen att ligga ute på våran webbplats senare så att ni kan se den där. Så stort tack igen till er och till panelen. Tack.